Rulla igång kalaset. Axel redo? <laughs> Alltid redo. Hjärtligt välkomna. Tradinghörnan är tillbaka. Vi inleder året 2022 med en del bass på börsen. Eller hur, Axel? Mm, du är... ser så glad ut. <laughs> Jag tycker det är roligt att titta på det. För man, man ser och man tänker att ja, men det här var inte helt oväntat. Kanske, men det går ändå så otroligt fort på sina håll. Och vissa... Riktiga favoriter har ju fått ja, en del stryk så att säga. Ja. Vara... Nä, äh, men om, om vi ska bita lite i att det var kanske förväntat. Det, det är ju lättare att se här nu. Ja, hindsight is 2020, liksom. <laughs> ja. Men Varför sålde man inte det här? Det var ju så men det ligger ändå någonting i det. Alltså 2021, starkt börsår. Eh, värderingarna har gått upp en del. Det, är så här, det går bra för bolagen, de ökar omsättning och vinst. Ja. Men man har tagit ut lite väl mycket kursmässigt. Ja, men det blir väl och här, det får vi betala för. Ja, så blir det lite självuppfyllande. Liksom så här. Ja, men alla tycker att värdering spelar ingen roll. Det går ju bra för aktien, så då ska vi ju äga den. Ja. Ja, och, så blir det... och det är när man börjar övertyga sig själv om det där, det är då man ofta kanske begår en del kortsiktiga misstag på börsen. Det mm. kan kosta en del, när värderingarna ja. sen vänder. Jag menar, det är inte så konstigt att det går fort på nedsidan. För jag menar, om det är saker som är väldigt dyrt... Det kanske inte är den bästa likviditeten som står och möter säljflödena om det är väldigt dyrt. Så... ja. ja. Vi får ju se, det är bara än så länge när vi spelar in det här inte ens en månad in i 2022. Men vi kan konstatera att OMXS30 har varit ner och vänt en del just nu när vi spelar in minus 5%. Det låter ju inte så skräckenjagande, men det är ju framförallt när man kikar på de mindre bolagen. First North 25 som ändå kan vara lite av en riskindikator, för där har du mindre bolag, där har du många Populära favoritaktier hos privatsparare, men även en del professionella förvaltare. Mm. Den, det indexet redan är redan ner närmare 18 ja. och, eh, Då ska man konstatera att vi hade ett ganska dåligt 2021 för den typen av bolag. Mm. Där man Redan eh, under 2020 och första halvåret 2021 tog ut ganska mycket. Ja, den gick ganska sidledes under hela 2021. Lite långsamt ja. åt sidan. Så här. Men, eh... Men så, eh, liksom, det faller ganska starkt där. Vi, vi bara lite snabbt tar och blickar i USA. Där kan vi konstatera ganska liknande tema. SP500 ner ungefär eh, 8 medan Nasdaq 100 med tillväxtorienterade ner tvåsiffrigt. Närmare 13 just nu. Det här kommer ju röra sig liksom, ju mer tiden går här. Men det är tillväxt, där multiplarna har varit lite högre, som får ta stryk just nu. Mm, ja, det är mycket. Det har ju varit liksom expansion framför allt mm. som har gjort att många bolag har gått väldigt bra eller aktierna har gått väldigt bra. Alltså. Så det är väl inte jättekonstigt att lite. Vi har ju lite värderingsgrafer som vi kan titta på eh, snart. Jag, jag tänker vi ska komma in på det, här, ja. men vi kan bara först konstatera då att det är tillväxt som tar lite stryk just nu mm. eh, och mycket kanske beror på de teman vi har framför oss. Mm. Eh, delvis att vi nu inte kommer ha en lika dopad ekonomi på grund av centralbanker. Yes. Uh, när vi spelar in det här, det är fortfarande onsdag, i kväll så kommer Fed komma med ett besked. Det kommer det säkert uh, ge en del vägledning för marknaden beroende på hur de uttrycker sig och uttalar mm. sig. Det intressanta med Fed är att de går från att vara väldigt försiktiga och de är då, ja, duvaktiga, som man använder mm. som ett fint uttryck, men uh, väldigt, väldigt länge. Och det är väl uppenbart att de ser att det är en väldigt en stor invasion, men de väljer att uh, uttala sig på ett sätt som ser ut som att de inte gör det. Men det kanske var för att bara hoppas på att det går över lite. Ja, transitory. Exakt. Så visar sig att det var inte det. Sen blev det från transitory till entrenched bara, oh. Och sen så märkte jag, marknaden samtidigt bara oj oh, just inflation det har vi glömt. Typ. På sina håll. Men eh, de gick ju från att vara väldigt försiktiga till att vara väldigt hårda. Mm. Eh, och jag tänker att det kan ju vara en taktik eller en taktik, en idé att man är väldigt mycket mer aggressiv i sin eh, sin kommunikation för att liksom, pressa ner inflationen lite utan att behöva göra några policyförändringar på samma sätt som de har tänkt mm. eller sagt nu. Eh, jag vet inte, om vissa i Fed har sagt fyra, fem, sex typ i år. Eh, jag tror inte riktigt att de kommer kunna göra det. Men det är väl också lite, jag menar under Trump-eran så börsen var börsen viktig. Vi liksom. eh, får se om Fed tycker att börsen är lika viktig nu mm. som då. Men, men du menar att de skulle kunna gå ut och säga typ fyra, fem höjningar och sen i realiteten så kanske det bara blir en eller två. Och, och så kan de liksom, eh, uppleva som att de möter marknaden på att ah, men vi måste inte gå ut riktigt så hårt. Jag tror det. Ja. Någonstans så blir det här lite av ett spel för gallerierna. Alltså det är ju mycket... Man, Fed vet att marknaden sitter och lyssnar in på vartenda ord de väljer. Yep. Och marknaden vet att Fed i sin tur vet att marknaden lyssnar och att de i sin tur försöker manipulera orden. Så marknaden ja. försöker ligga steget före, Fed försöker ligga steget före. Yep. Vem som egentligen är före eller vem som är efter, det är ja. lite svårt att och säga. Och det är därför jag tänker att det kan bli en ganska dragkamp lite överlag och ett ganska stökigt år. Liksom för att vad... Fed kanske är för försiktiga nu och sen så är det på all-time-highs genom en månad. Och så man kan bara... Okej, okay, nu får vi försöka kyla ner det igen. Och sen så går ja. man är ut hårt igen. Och sen så liksom. så att, det kan förmodligen bli ett stökigt år. Sen så har vi lite andra roliga saker på hemmaplan också som stackar till. Det har vi. I Europa med men, men jag bara... Alltså, sådär, sådär. För att stänga liksom centralbankstemat mm. och räntehöjningar. Det går ju inte att blunda för att så här, det här har vi diskuterat sen... Ja. Jättemånga år tillbaka. Ja. Snart ska den höjas. Nu finns det anledning att den ska höjas. Nu säger prognosmakarna att den ska upp och allt den gör är bara att stå helt still. Ja, det, det kommer ju komma ner i år, så är det ju bara. Liksom, och det måste ju Men det ja. har man sagt så många år. Ja. Ja, men jag, jag blir väldigt förvånad om de inte ja. gör det. Om de inte lyckas så här, snacka ner inflationen med bara hårda ord och inte göra så stora policyförändringar, fine. Nu ja. har, har man duckat för det så länge och liksom inflationen på vissa ställen är insane. Ja. Eh, liksom, eh, för att använda ett eh, svengelskt <laughs> eh, Nej men, eh, så att det, det, det är väl dags att göra. Jag menar, räntorna innan corona i USA var ju 1,5-2%. Jag menar, att hamna där igen, det är liksom, det är inte hela världen. Tillväxtbolagen går ju superbra ändå liksom. Ja. Eh, så det är väl mer att man kanske bara skalar av lite på toppen i tillväxten. Men jag tror fortfarande liksom att just Tillväxtbolagen och så kommer väl fortsätta må, må bra ändå. Liksom. Jag tänker att det kan ju vara ett sätt att approchera det här som en långsiktig investerare. Att kortsiktigt då kommer det vara lite skakningar på grund av hur marknaden tolkar in vad Fed säger och, ja. och beroende på vad Fed har för agenda liksom här, och, här och nu. Samma med de andra centralbankerna. Medan ja, med tillväxt går ändå bra. Så länge bolagen går bra kan visa att de eh, har starka kassaflöden men kan nyttja den här låga räntan till att få ännu mer tillväxtkapital. Jag tänker alltså, att... Då kommer det fortsatt gå ganska bra för bolagen. Sen kanske det inte kan bli lika extrema multiplar här och var. Nej. Men för den långsiktiga investeraren är inte multipelspelet det viktigaste utan hur den här underliggande ja. ekonomiska rörelsen i bolaget liksom utvecklar sig. Jag, jag tror att också att... <hör> äh, det kanske man har sagt länge också men att det faktiskt blir intressant med bolag som faktiskt gör vinst helt plötsligt igen. Att ja. det, man kan inte ha värderingar på bolag som inte gör vin. så att, ja vinst. Vi ska göra vinst 2025, ja, men, då kanske det, det blir lite försiktigare värderingar nu och sen när det närmar er där innan att det är, Ja men nu handlar det här bolag till 25 gånger vinsten 2025. kanske inte är så himla äh, attraktivt på samma sätt längre, men som då gynnar om man är långsiktig och har ett bolag som växer bra. Ja. Äh, att det blir lite mer poppis igen och ha lite mer riktiga kassaflöden i bolag. Ja. Men samtidigt ska man ha med sig att det är ganska många av de här tillväxtbolagen som faktiskt tjänar pengar. Bara ja, ja. att de ja, har ja, en liksom så skalbar affärsmodell att de kan snabbt skala upp antalet användare eller eh, bredda sin produktportfölj nu mm. snabbare än vad en del liksom klassiska industribolag behöver göra. Ja. Men sen har vi de här då förhoppningsbolagen som nu har kunnat rida på väldigt billigt riskvilligt kapital som kanske inte kommer att finnas i lika mycket överflöd. Nej, och att eh, precis att värderingen kanske är lite försiktigare där. Till ja. Att det faktiskt närmar sig lite vinst eller kassaflöde, vilket det inte är så himla orimligt egentligen. Verkligen inte. <laughs> och på tal om värderingar då. Här har vi ju lite framåtblickande. Eh, yes. Vi har till vänster OMXS30 på hemmamarknaden och eh, till höger har vi Nasdaq mm. och det här är ju då 12 månaders framåtblickande P. Alltså yes. vad analytikerna tror om vinsten om 12 månader och sen givet vad nu indexet står idag. Yes. Och Vi märker ju då här, inledningen av året, det är ju det som är längst ute till höger på vardera att det är en brant kurva ner. Yep. OMXS30 har tappat två enheter i P. Det var uppemot 19 mm. framåtblickande när vi inledde året. Nu är vi nere på 17. Man kan ju konstatera att det är inte galet billigt, men Nej. det är billigare. Uppsättningen av OMXS30 är ju ganska så... Eh, det är, det är ganska, ett index som har delar från väldigt många olika typer av bolagssektorer, ja. så den värderingen blir lite snällare om man jämför med Nasdaq som är... Alltså mer om man, tillväxt. Dåligt, exakt, om man, om man äger svenska tech... Eller tech, <laughs> allt är ju techbolag idag, ja. men om man är svenska liksom, tillväxtbolag så är ju värderingen på Nasdaq det som man mer kanske ska titta på, ja. hur den är. Eh, och nu är vi nere runt där coronatoppen var innan det kraschade ihop fullständigt. Och typ värderingsmässigt, om man, om man skulle lägga en graf på en graf så ser ju typ Nasdaqs eh, den P-grafen ganska lik typ First North-index, eller hur? Ja. I vinst att den har gått exakt samma liksom så här lite avtagande. Ja. Men vi börjar ju närma oss lite normala värderingar i det onormala. Ja. Man kan säga så. Och, och det säga så. Det jag tänker att man ska ha med sig. Att mm. Det här fallet vi ser nu, det är ju... Mm. Eh, liksom det, det är så här, investerare börjar bubbla lite rädsla och lite lätt panikkänsla men det är mm. ju långt ifrån liknande panik som vi såg under covid. Eh, liksom, utan det här är ju mer som är de här vanliga dipparna. Det är ja. inte jättemycket billigare, så att säga utan det här är mer en korrektion där vi går ner mot lite rimligare nivåer, men inte billiga nivåer. Nej, precis. Det är väl lite därför också, som vi var inne på förut att även om någonting är ner 30 så kan det ju gå ner 20 till utan att det är någonting ja. konstigt egentligen. Ja. <laughs> om man ser till så här, ja, värdering och ja, allting. Vad tycker du är bra är det billigt? och billigt? Hur mycket växer bolaget? Okej, okay, det kostar pengar. Ja, det, är det, men... så att, det blir väldigt intressant att följa, men det är ju ingenting konstigt här egentligen. Nej. Man kan ju också konstatera om man vill se på det i det perspektivet att de senaste två åren så har ju värderingsmässigt börsen sett ut att bottna vid de här nivåerna och sen mm. studsat uppåt. Så här är ju en fråga då vad man tror det kommer att vara för narrativ som gäller 2022. Mm. Ska det vara fortsatt tillväxt, fortsatt expansion? Kommer centralbankerna bli lite mer duvaktiga och lite mer eh, stimulationsvilliga igen? Ja, men då mm. kanske värderingarna ska upp. Ja, om Nej, men man inte det... tror att det är ett scenario som kommer att ske, ja, men då kanske de ska ligga här. Jag tror att om man äh, också Um, om man går över från ett uh, extremläge som var under corona, då trycktes det ju extremt mycket pengar för att hålla ekonomin så att inte allting krackelerar fullständigt. Ja. Uh, uh, man kan inte bara stänga av den kranen rakt av, utan uh, det kommer ju behövas göras så uh, penningmarknaden allting behöver normaliseras och det kan, det kan ta ett tag. Uh, och det är därför också som jag tror att det kommer vara stökigt på börsen, mycket volatilitet. Eh, saker är oh, nu det här har ju gått jättebra, nu har det kommit ner 40 så nu ska vi köpa det här, Går upp 10 alltså, %”. “Oh, nu stökar det lite igen. F då finns det inga köpare där igen heller, så kan det gå rakt ner ja. igen liksom.” så att, eh, det, det, Jag tror att det blir ett stökigt år. Vi får se vad Fed gör ikväll. Eh, det, jag, inte, jag tror att många förväntar sig att få en liten bailout från Fed. Ja. Inte på samma sätt som 2008, bailout, men att, man, så här, att de är lite försiktigare och säger lite, lite mindre här blir inte det fallet, då kan det bli väldigt stökigt, tror jag. Ja. Eh, sen så kommer ju... Fed har ju varit, eller brukar vara, när de höjer så för att inte man ska på för mycket valutasmäll så följer ju de andra centralbankerna efter. Vi sa inte att Riksbanken höjer i år eh, eller kanske ens nästa år. Men börjar Fed höja mycket och ECB så kommer ju Riksbanken vara tvungna att höja ihop ja. med dem. Så Det är därför fokuset är så himla mycket på och varför vi pratar om Det så mycket. Det, är för att det, det de gör blir så himla ledning för resterande delarna av världsekonomin framförallt allt ECB och den och liksom svenska ekonomin, också. tänker jag. Det, uh, men, det, det, alltså, det ligger mycket rimlighet i det. Sen är det uh... Det ja, det är också så här... Jag menar, ingen vet vad börsen står om en månad. Det är så här, då ska du veta psykologin på mm. hur varenda människa gör och tänker som har <laughs> mer än en krona på veckan. Typ. Ja, det, det är omöjligt. Ja. Och, det, och, och någonstans, Vi är ju människor som sagt, och vi har en drivkraft av att tjäna mer pengar och det är ganska ja. mycket girighet fortfarande ja. i marknaden. Ja, personligen så tänker jag ändå så här, att 2022... Det är i grunden är ett ganska bra år, men det blir nog ett mellanår efter jag jag. Liksom, ganska kraftig återvaknande 2020 och 2021. Så det här blir ett år som kommer förmodligen definieras av någon gråsvan. Alltså någonting vi vet redan nu som ligger i bubblar, men har inte riktigt prisat in eller ännu inte fullt förstått konsekvenserna. Nej. Typ Ryssland, typ eventuellt räntehöjning, ja. typ inflationen, att den har någon ytterligare vinkel. Mm. Typ eh, politiska utspel. Vi har val i Frankrike, Sverige. Eh, det är väl mellan. Så här, Midterms... Mid i USA. USA. Någonting sånt där. Inte jätteradikalt som en covid Nej. men ändå några av de här lite större orosmolnen som inte fick spela ut sig särskilt mycket under 2021. Mm. Kanske nu. Då kan... Jag kan tänka... Bara för att värderingarna är så höga så blir man lite snabbare nervös. Det ser vi här. Jag kan tänka mig att det här, det här extremt riskvilliga kapitalet eh, som har kommit in under coronan det är bara att köpa dippen hela tiden, för allting går ändå upp. Att det är Intresset hos den gruppen av extremt riskfyllt, eller riskvilligt kapital kanske inte riktigt finns kvar, utan att den kanske hamnar i fonder istället. Ja. Så att De här extrema värderingarna och liksom superhås, superhausse...psykosbolagen, som man kan kalla det. Ja. Att de inte riktigt följer med, utan det blir lite liksom lugnare. Där. Ja, det tror jag också kan vara en, en sak som händer i år. Ja. Och För att verkligen så här, ha koll på det där, så ska man ju kika på just populära Småbolag, kanske en del av kryptosfären. Mm. Det där är ju bra risk för just det här mm. väldigt, väldigt riskvilliga kapitalet. NFT-svängen, ja. liksom, kommer det vara lika mycket aktivitet eller kommer det dra sig tillbaka på grund av att riskvillan går ner? Ja, det är inte så konstigt egentligen. Om man ser. Från coronabotten så har det inte varit en enda liksom, riktig korrektion och det har bara gått rakt upp allting. Ja. Så... Det är ingenting konstigt, det är bara att fortsätta köra på tror jag. <laughs> ja, men man kanske ska se över vilka innehav man har bara de här som är väldigt, väldigt mycket för förhoppning. Kanske kan skala ner där och stoppa in någonting där det är lite mer safe kanske. Liksom. Ingen rekommendation såklart, för det får vi inte göra. Nej. Men, ja. äh, det var väldigt breda penseldrag, så det tror jag att det var ganska rätt. Right. <laughs> <Ja, precis. laughs> Nej, ja, är, är... Nej, men... Det är så jag tänker. Men för den långsiktiga investeraren det finns ingen anledning att vara, liksom, radikalt förändra sin strategi. utan Nej. hela Poängen med en strategi är att du ska hantera just sämre perioder. Mm. Det skulle jag säga det som definierar en bra från en dålig investerare. Inte hur lycklig du är under en uppgång och portföljen all time high utan hur du just kan stå emot en. Dålig period. Yeah. För det är där det blir lite mer liksom test. Om Du har en övertygelse om din strategi är hållbar och så vidare. Så att, inget radikalt. Är det här pengar man ska använda i närtid? Det finns många yngre som kollar. Är det bostad du ska köpa det här året eller nästa? Ja, men då finns det ju anledning att kanske dra ner riskviljan. Eller åtminstone fundera på har du rest, rätt typ av riskvilja redan innan. Nu har ju en del kursnedgångar redan kommit. Mm. Så finns ju, Du har redan liksom förlåt om pengarna. Handlar ju om att försöka minimera permanent förlust av kapital. Ja. Plockar du ut det här nu från börsen, ja, men då har du ju permanent förlorat det. Sen byter du över till andra spelare i din portfölj. Ja, men då har du fortfarande en möjlighet, låter det Det som är det som jag tror att kan vara jobbigt i år eller svårt om man inte riktigt vet hur man ska göra med risken och hantera den. För att jag tror att under sådana här år när det är så här stökigt så kommer det gå så fort åt båda hållen. Det kommer inte vara något långsamt åt det hållet. Kanske i det stora hela kanske trendar lite nedåt. Men det kommer ju vara riktigt stora svängningar både upp och ner ja. och det går så, så fort. Det går från panik till risk-on över natt. liksom. om äh, ja. man ser jämfört med i måndags mot riskbilden vi har idag när vi spelar in. Det är så här... Ja. Ja, ja. Det, det slår det, det var eviga dag. Så det jag menar är att sälj inte och sen köp tillbaka dyrare och sen sälj utan välj de innehaven du vill ha som du även kan tänka dig äga om det går ner 30 till. Um, i, inte kanske in, på indexnivå, då, men... i Enskilda bolag? Ja. Så konsolidera, konsolidera en till lite mer saker som är okej. Okay. Men det här kan, om det går ner 5 till, så fine. Ja. Uh, det där då övertygelse. Här känner du mer trygg i de här bolagen? Ja. Är det, lika? det är ju tvärtom om man säger att man ska diversifiera och äga en massa saker. Men ja. jag känner att det är bättre att ha... Jag tycker att det är bättre att ha färre bolag där man har bättre koll på det och kan vara mer trygg med att jag behöver inte... Ta en panikstopp och sen så studsar du upp dagen efter 10 typ, man in igen, ner 5 stänger ut liksom. Så att, ja. Nej, men, alltså, jag, tror, jag skulle säga att du gör ju rätt. För den som inte är lika aktiv, om du kör en bred portfölj, då får du index eller ganska nära, ja. förhoppningsvis någon procentenhet över. Mm. Men för den som är lite mer aktiv ja. så kan det ju finnas anledning att konsolidera, vara lite mer koncentrerad där du har övertygelse och ser att det här är fortfarande bolag som går väldigt bra i grunden. Mm. Nu får jag bara det här värdet till ett billigare pris, ja. för aktiekursen har gått ner. Så att Den aktive ska ju snarare göra så medan mm. den som är lite mer långsiktig passiv har bredare portfölj. Ja, det, är bara, det är väl bara egentligen om börsen går ner... Man, ja, och det inte påverkar ens inkomst Det är väl bara bra om det går ner. Månads, fortsätta månadsspara ja. och få saker billigare. Bara, bara fortsätta lasta på, in <laughs> i portföljen. <laughs> Exakt. Det kommer vara åt 2022. Ska vi avslutningsvis då... Eh, ta och gissa lite. Vad tror vi börsen stänger på? För hela året 2022. Det är inte ens en månad in. Det är ja. Alltså Ska jag vara helt ärlig. Jag tror att vi ska upp minst 15 procent. Säg eh, breda OMX SPI. Ja, på s 30 så tror jag vi stänger på ett svagt plus. Alltså typ 1 upp på någonting kanske. Ja, ja, ja. men då, det ska ändå upp härifrån sett. Ja, blir det? 6 eller någonting och ja. Inte så mycket, men ja, absolut, det, det tror jag. Eh, men, Nej, men, jag, jag tror att vi också så här om saker som vi inte har svar på än. Jag tror att vi, vi får se om Q1 inte riktigt håller måttet så kan det nog eh, fortsätta tugga ner mot Q2. Men om man sen ser att i den ny, nya ekonomin, i den delen av den nya ekonomin, när det är lite liksom, inte allting är sjukt urspårat längre och se att de bolagen som växer faktiskt växer fortfarande och guidar rätt bra för året så kan man ju säkert få en botten kanske, i Q2 och sen till långsamt ta upp igen. Jag ja. se. Ja, det är typ så jag tänker också. Det kommer ja. vara stökigt här nu under våren. Vi mm. får se om det håller hela vägen fram till sommaren eller till och med efter sommaren. Ja. Men att sen så börjar vi känna av att det går faktiskt ganska bra för bolagen. Inflation kan ju i många fall betyda att vissa bolag faktiskt kan öka eh, priserna och försäljningen. Ja, precis. Eh, inte alla givetvis, men, men en del som lyckas ta ut det där. Det är en sån grej också man kan tänka på. Om ja. man är orolig för inflationen och så här så kan man tänka på okej, okay, vilka bolag har pricing power? Ja. Vad, typ ta det här. Ja, men om ja, en snusdosa fem kronor i pris, ja men förmodligen eftersom ja. Man har ett kemiskt beroende. Jag kommer köpa den ändå liksom. Ja. Så bolag med price, som man tycker har en pricing power som kan höja priserna och lägga inflationen på slutkunder eller ett, en annan business som man säljer till. Det kan man vara bra att ha med det och tänka att men det här kan faktiskt hålla sig bra genom en inflation. Exakt. Vi tror ändå att börsen ska upp. Trots eh, lite bass just nu. Sen får man se. Det är fortfarande mer än 11 månader kvar. Man har blivit överraskad förr. Men det var några tankar i alla fall så här inledningsvis under året. Eh, och vi hoppas att vi ska kunna kicka igång lite fler tradinghörnor. Ja. Är det någonting ja. ni vill se? Bolag? Eh, någonting specifikt ämne ni vill att vi tuggar lite om? Skicka in det i kommentarsfältet. Där Alex eh, TikTok-video dansar. Det har jag försökt få dem att göra länge nu. Vi får se om vi kan få till det. Får jag tillräckligt många eh, som påpekar det och likar det där så, så kan vi säkert lösa någonting. Det är bra. Axel, alltid bra. kul och snick, snacka lite. Ja. Ta hand om er där ute och eh, håll hårt i portföljen i den här svängiga tiden. Vi ses. Tja. Hej då.